Välkomna ska ni vara till tisdagens lokala nyheter här i Västmanlands Television. Offentliga cykelpumpar i Arboga centrum. Och så får vi följa med Mikael Sandsjö in i studion. Att kunna fylla på luft i cykeldäcken när du är ute på stan, ja, det vore väl en rättighet för alla Arbogabor. Och nu kan det bli verklighet då kommunen planerar att bygga offentliga cykelpumpar runt om i centrala Arboga. Ja, eftersom jag har drivit företag här i Arboga, en cykelbutik, så såg jag hur den var användbar. Vi hade en luftpump som hängde ut då, dygnet runt. Och ja, folk var väldigt, väldigt glada över den. Och för ett par år sedan när jag lade ner den så hörde jag reaktionerna. De var inte så glada att de inte skulle kunna få lite luft. Och då föddes den här tanken att det måste ju kunna gå att ordna här någonstans i kommun och ställa upp en pump. Sagt och gjort. Pia skrev en motion som hon lät skicka in till Arbogas kommunfullmäktige där förslaget nu har gått igenom. Nu ska man bara komma överens om var pumparna ska placeras. Rådhuset och järnvägstationen är två av ställena som det pratas om. Och medan man väntar på att börja bygga pumparna så har det placerats ut en temporär pump vid stationen i Arboga. 27 mars 06:35, då var jag ner här precis bakom oss och satte upp en cykelpump, en handpump. Och så vitt jag kan se så har den använts ett antal gånger, för jag tittar till den varje dag och ser att den mår bra också. Jag ser att slangen flyttar sig, så det är väl förmodligen någon som har använt den. Och förslaget om offentliga pumpar har också en grund i miljöfrågan. Den biten har ju jag sett eftersom jag drev företag då med cykelbutik, att Arbogaborna är ett cyklande folk. Nu hade vi ju mycket mer än när olika företag fanns här, men de har hållit i det. Det är ett väldigt cyklande folk faktiskt. Och det är ju något jag ställer upp på också, för att det är ju bara att titta bakom oss här. Det är mängder av cyklar i cykelstället, och de som har cyklarna här har förmodligen åkt tåg vidare sen. Eller kommit med tåg. Det kan ju vara sådana som har cykeln stående här och kommer till Arboga och sen cyklar. Finns det inte en risk då när man sätter upp sådana saker offentligt att de råkar ut för skadegörelse? Jo, visst finns det en risk, men vi får väl prova och se. Och jag hoppas ju att den håller länge och väl, men man kan aldrig vara säker. Svensk housemusik har slagit stort ut i världen de senaste åren. Bland annat stjärnor som Swedish House Mafia och Avicii. Och det fungerar som en inspiration för många mindre artister. Och en av dem är musikproducenten Mikael Sandsjö från Köping, som precis har släppt en ny låt. Och vi fick följa med honom in i studion en dag. Jag håller på med en liten ny låt. Och då är det helt så här schizofrent, för man håller på liksom att kolla kanal för kanal. Så kan man helt plötsligt bara höra ett instrument ju såklart, vilket gjorde nu. Och då låter det inte direkt normalt i sammanhanget. Det är mycket så här att testa ljud och hålla på och se vad som fungerar. Här kanske man skulle ha en trumpet istället. Till exempel. Ja, ett par timmar varje kväll blir det vid mixerbordet i studion. Grunden har Mikael Sandsjö i pianospelandet, men idag ligger fokus på att skapa elektronisk dansmusik i datorn. Jag jobbar i det här programmet då, som är som ett redigeringsprogram för ljud. Som ska jag säga har blivit väldigt billigt till slutet. Vilket i sin tur nog är en anledning till att väldigt många har börjat göra musik. Inte minst i Sverige, där ju dansmusiken har exploderat de senaste åren. Varför housemusik? Ja, jag har sysslat med alltså housen är ju en del av den elektroniska dansmusiken, och jag har sysslat med lite olika stilar genom åren. De senaste 1,5 åren mer seriöst, och då har det fallit sig naturligt att det blev just den här som man kan kalla progressiva housen. Men jag försöker att inte binda mig i någon stil eller inom någon genre, utan gör det som jag känner låter bra bara. Till
Till vardags jobbar han som journalist och musiken är fortfarande en hobby. Men han har släppt låten Pieces på ett svenskt skivbolag och nyligen också gjort en video till låten. Skivbolagsindustrin har ju förändrats mycket de senaste åren. Ja. Hur är det rent ekonomiskt att du har... Det här är ingenting jag gör för musik eller för pengarnas skull. Absolut inte. Har man tur och folk tycker om det så kan man hitta ett bolag som vill ge ut det. Och då kan man i sin tur distribueras på diverse sidor där man säljer sån här musik. Och jag vet inte vad senaste låten som jag släppte nu kostar väl en euro 56. Vad blir det cent? Det är inte så mycket pengar. Får man hoppas att hela släkten köper den för att man ska få någonting tillbaka. Vad får du för respons? Hittills bra respons. Det är ju dels genom att låten har kommit ut. Det är ju liksom grunden för att kunna ta sig vidare, känner jag. Nu när jag väl har fått ut den, då vet jag lite vad jag går för. Tidigare kan man ju famla lite i så här, kommer någon vilja ge ut det? Och även om det finns väldigt många skivbolag nu för tiden, för det gör det, så känns det ändå bra att jag har fått en start att kunna ge ut det här på det här bolaget som har gett ut rätt schyssta artister. Så då känns det som en bra start och ett kvitto på att man är på rätt väg. Och sen på sociala medier som Facebook och YouTube och sånt där har jag haft rätt bra besök och sånt där. Så att någon finns det nog som gillar det. Vad är tanken då? Vad vill du uppnå? Nej, men det är nog friheten att kunna skapa och få andra att tycka om det man gör förhoppningsvis. Jag har inga visioner om att bli nästa Avicii, utan siktar högt men försöker vara ödmjuk i det jag håller på med. Vi tackar för att ni har tittat på oss idag och avslutar denna sändning med hela musikvideon där Mika Sandsjö har producerat musiken i videon. På återseende! Our eyes and walking on through.
got you on the moon.